heter Tommy Samuelsson, 24 år, kom från Stockholm, född och uppvuxen där. Sen fick jag erbjudande att komma ner hit till Olofström och spela ishockey. Lina Håkansson heter jag och jag är 27 år gammal. Och det här är Ellie och hon är 13 månader. Det jag fastnar för i Olofström det är att det är så mycket lugnare. Det är ingen stress, det är lugna, trevliga personer som tar vara på dagen, känns det som, liksom inte stressar och springer runt och tar sig tid att prata med varandra. Och omgivningen, det är ju det bästa här i Olofström. Det är väldigt naturskönt. Det är ju väldigt vackert runt halen där. Som ett av mina favoritställen är ju uppe vid Ättestupan där, med utsikt över Ålunden, och där är det jättemysigt. Det finns många sociala mötesplatser för föräldrar med småbarn. Vi har den stora lekplatsen mitt i centrum, vi har två öppna förskolor och biblioteket och Holjebadet där det är jättemysigt att gå och bada. Pinnar, stenar och kottar är typ skatter. Så det kan stå, det är dubbelt så många pinnar som stenar. Och det är 10 skatter. Vi har en utelektion i matematik där vi tränar samarbete och problemlösning tillsammans. Eftersom vi har en miljö här nära vår skola som är så här underbar så använder vi ofta naturen som klassrum. Att få vara ute och jobba med naturliga material istället för att sitta inne i klassrummet. Det finns mycket att göra i Olofström och man har hållit på med idrott och sådär. Olofström känns som ett bra samhälle att låta barnen växa upp i.